Hej hörni! Välkomna till en helt ny video här på min kanal. Idag ska vi köra lite CubeCraft. Och vi ska köra lite Oh my god! Och jag har gjort ett skit. Jag kommer inte ha den här hasken till tiden. Fast ni ser nog en grej på min hand. Och det är att titta på det. Fråga då hur det ser ut. Jag kommer bara ha det när jag spelar. Jag kommer bara ha det. Jag kommer typ inte ha det allt ofta. Och som ni ser är jag mycket kortare än alla andra. Hey, yo, what the? Jag är mycket kortare. Jag har också ringbut. Jag har en liten hatt. Och ett robot. Ett robotben och en robotarm. Bäst av allt. En miljontröja. Ni kan inte säga att det är en miljon. Men det är faktiskt en miljon. Okej. Den där arm. Och Infinity Gauntlet. Och fan, massa arm alltså. Ändrat ansikte. Men vi kan så göra så också. Senare kör den där grejen du har på ryggen heter money. Typ coin. Typ pengar samlar eller något sånt. Så det är inte det man samlar pengar. Ja. Och då ska jag köra den här fluren alltså. Och nu och jag kommer behöva vara mycket. Och min arm kommer vara färd och så helt enkelt. Vi ska köra det. Nu säger jag bara vi ska köra det. Vi ska köra Lucky Blocks. Oh my god! Så vi hoppar in i rundan. Alltså gud vad konstigt det här känns. Wee! Och så liten och. Ska vi köra solo? Nej, vi kör. Duels. Och duels, det är alltså att man har ett hevå i sitt lag, tror jag. Eller så är det bara att man kör solo. Och va? Jag är solo. Så konstigt då. Och ja, först och främst tycker jag det här är oh my god! Feeling lucky. Au, nej, det är feeling inte lucky. Yes, för jag har det, det kom vatten. Jag fick en jag måste släcka branden. Släck. Hey yo, what the? Släck, det kommer spridas överallt annars. Oh god! Liksom det sprids på trä eller jättemycket. No, god, please, no! Jag hann få bort det. Och ja, nu öppnar vi lite. Så. Bullboarding legs. Eller leggings. Bruh. Wooden axe och Lucky Island. Ni förstår nog det. Det är liksom där. Ja, man kör i det är som Skyblock. Det heter Skywars, inte Skyblock. Man kan ha tur och otur. Det kan vara oturliga. Det går att förklara, men jag vet inte hur man förklarar. Eller det var det där man kör PvP eller man ska ta sån där Lucky Block och det kan både bra grejer och dåliga grejer. Och sen så ska man då fighta sig i döden och den som är sist kvar vinner. Och okay. Man kan köra så här team. Ni vet inte, varför gjorde inte då? Man kan göra så att man har olika packs. Så att jag typ börjar med det eller något sånt. Fast nu glömde jag bort det. Så det är inte bra. Det var inte bra. Ett stensvärd var för en sånt. Nej, det är nog Sharpness 3. Ganska bra ändå. Men vi tar och hugger oss in hit. Och kollar om det finns. No, god! Det verkar inte som det. No, god, please, no! Hemma mina lucky blockisar. Mina små lucky blockisar. Vänta, jag upptäckte precis en grej. Det är ju bara jag. Nej, det är den här grejen. Kolla, det finns en grej som heter jag mot en annan spelare. Kolla, players 2-2. Så det är där 2-1 mot en, kan man säga. Och jag hoppas verkligen att jag vinner. Men ska vi ta och börja dra oss över till hans bas? Fast, alltså, jag är inte så bra på grejer, så det känns inte. Jag tror att någon kastade en TNT eller något mot mig.
Det såg ut som det. Bygg. Nej, inte bygg. Varför säger jag alltid bygg? Jag menar hugg. Jag ska hugga block nu. Okej. Wait a minute. Det går mycket snabbare. Bara ta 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 ta. Och sen lite. Så där. Nu är jag redo. Fast ni har väldigt lite block. Så borde jag vara redo. Jag vet inte. Vi låtsas att jag är redo. Okej. Okay. Man kan ju alltid låtsas. Om nu, istället för att ni ska höra när jag pratar om låtsaslekar, så ska jag istället säga att ni kan ta och prenumerera på min kanal. Och ni kan även gå in på Hectors kanal och lyssna på våra, för vi har en podcast på hans kanal som heter Pratas runt. Ja, nu fortsätter vi med. Ja, när jag känner lite Lucky Island. Nej, Lucky Blocks. Vad heter det? Lucky Blocks eller Lucky Island? Ingen. Jag skulle gärna vilja ha lite, de vet det. Inte någon vet det här. Det verkar inte som det. För det går snabbt att hugga. Och så kan man äta. Just det, jag kan också hugga det här. Och så kan man äta det. Kan man äta jord? Det kan man ju. Eller, ja, det kan man faktiskt. Nej, det är ju helt riktigt. Bara om man gör till bröd. Nu tror jag nog att vi pratar om olika saker. Jag pratar om att man kan äta jord. Och du pratar någon om vete. För man kan inte göra jord till vete. Och sen typ. Jag menar bröd. Han här går ju över till oss. Tjena. Hello there. Varför det är en massa musik, så är det för att det ska bli lite mer spännande i det här kriget. Jag har bara en grej att säga, och det är på med musiken! もう死んでいる。 何? もう叫びできる。誰が勝つ? Vem vinner? Han har diamond, jag skojar, jag är inte alls redo. Jag är inte alls redo. Jag är inte alls redo. Du är visst redo, och förresten, nu måste man ha spännande musik, för nu är det spännande. Jag är jätteoredo. Det där är ju motsatsen till spännande musik. På med spännande musik, på riktigt nu då. Förresten, prenumerera, för om ni inte, om ni prenumererar, så vinner jag. Nej, han vann. Eftersom att jag förlorade betyder det ju att ni inte prenumererade. Att vi tar prenumerera i team 4. Eller vad säger du? Okay. Och det säger jag. Och så gud, vilken match det där var ändå. Teams of 4. Tjenare, tjenare. Bye, bye. Här står ni med lille killen. Hallå? No, God! No, God, please, no! No, I don't know.
Står det ingen tio tyvärr, stunder. Fast en person har redan sagt nej, så tyvärr. Oh my god, din rap gjorde så att den där glasgrejen exploderade så att du kommer... Du måste göra det på allt. Man ska inte lämna något på topp. Man ska verkligen bara ta allting när man köper en för det brukar alltid bli så för mig. Att de tar allting före mig. Och då tycker jag att det känns lite taskigt. Och jag gillar liksom inte det. Och därför ska man ta allting för sig själv. Och kom, det kan finnas lackerbott vart som helst. Till och med där inne. Kanske till och med här. Nej, det gjorde det inte. Men nästan med vart som helst i alla fall. Tjena, kan du ge den till mig? Nice, du ger den till mig fast den, det kan ju inte ens vara med meningen. Men hur får ni så bra grejer? Jag vill också ha bra grejer. Men där har de har redan tagit allt. Det är det här jag säger, man ska... Vänta, kan man ta sig till Nether i Lucky Island? Jag ska skjuta honom. Du kanske kan hoppa. Jag tror att det hjälper så mycket. Ja, jag tror det. Jag sa ju det. Vänta, va? Nu ska du... Men alltså, vad gör de? Jag ska döda hunden. Ja, jag gjorde det. Aj! Så taskiga är de med. De är svintaskiga, de kastar snöbollar på mig. Alltså vadå, pilar är väl okej? Fast snöbollar? Hur taskigt som helst. Nej, taskigt, de är skittaskiga. Vad taskiga de är, vi kör en gång till tycker jag. Kids selection, vi kör. Den där. Den blev bra, det var då får man 3 healing potions. Och ett golden apple. Och det blev bra, eller vad säger du Rim? Jag tror att du är Rim. Nej, du är inte Rim, du är dinosaur. Little dinosaur. Lucky, boom! Den dödar jag. Yes, det gjorde jag. Den där tar jag också. Det gjorde jag! Jag är värsta guld. Jag är guldpojken. Guldpojken är här. Nu blev jag stenpojken. Stownpojken. Tjena. Här uppe finns det gyrmiglaga blocks. Och här uppe, det är här uppe de bästa och de mesta. Fast nu har du redan tagit alla, så det var jättetråkigt för mig. Och jag vet alla platserna för lucky blocks. Kolla, här finns ett lucky block. Jag tog ingen... här finns ett lucky block. Varför får jag så dåliga grejer? Och du ska då... Nej, okej, det var i mitt lag. Då ska du verkligen... Där har vi ett lucky block. Tog jag det? Ha! It's a wish. Du blir... Hej då! Hej, vad har ni att erbjuda? Vad olika grejer ni ger och ni gjorde före bara städ idag. Nej, va? Säg vad taskar du? Jag har en häxa fri. Aj! Dö nu då. Bra där. Aj. Jag måste göra min splash potion of healing. Nu får jag... Så, bra. Jag måste ha mer lucky blocks. För mitt svärd har ju typ redan gått sönder. Fast jag vågar mig inte bygga över för jag är en sån rädd typ. Så. Jag får hugga den där istället. Jag ska en water bucket. Med den ska jag släcka dig. Ja. Yeah.
Och sen så ska jag gå. Vem har byggt det där? Ja, det är inte jag säger. Jag är så klumpig ibland att jag råkar hoppa. Wow. Hur är det här? Han hackar ju. Fastän hon är i mitt lag. Nej. Nej. Haha. Kan jag hoppa? Ja, det kan jag. Nej. Boom. Det var もう死んでいる. Nani? Hur hände det där? Fast jag var där för den här videon. Hoppas ni tyckte den var bra. Så ses vi i nästa. Hejdå.